Jag heter Thomas Hillman. Jag jobbar på institutionen för pedagogik, kommunikation och lärande på Göteborgs universitet. Och jag jobbar i en grupp som fokuserar på lärande och IT och är docent i den ämne med specialisationen i IT och lärande. Jag har länge sedan varit intresserad av förändringen i hur vi lär oss på grund av teknik, men också baksidan av den, hur vår lärandeprocess förändrar vår användning och design och teknik. Jag är väldigt intresserad av informellt lärande, men också lärande i classroom. Det jag försöker göra är att lära mig väldigt mycket av storskalig plattform online som Stack Overflow eller för den meningen Facebookgrupper som fungerar som lärande plattformar och vad vi kan lära oss för att använda i formella lärande miljö. En stor del av frågorna när man pratar om informellt lärande är motivation. Alltså varför motiveras folk till att lära någonting när de behöver inte göra det? Och den är en fråga också för skolan, såklart, även om det finns skolplikt. Och den jag försöker då att göra då är vända på frågan och fråga vad är förutsättningen för att folk blir motiverade i en viss digital miljö. Och om jag kan lära dig av folk som har ingen skolplikt på sig, då kan jag lära mig någonting som hjälper i utformningen av digitala miljö åt skolan. Eftersom en stor del av min forskning handlar om stora digitala plattformar, den också handlar om data och hur den data vi producerar har effekt på oss. Just nu försöker jag utveckla forskning kring hur data används i skolans värld och vad de plattformar som används i skolan har för dataproduktion och vem har tillgång och hur den används och hur data kan bli relevant i klassrummet. Det finns en samband mellan min intresse i de storskaliga plattformar online och deras dataanvändning och också i de plattformar som skolorna använder mer lokalt. Ett sätt att skolan kan dra nytta av min forskning och lärare är att jag har ingått i en projekt där Skolverket skriver forskningssammanfattningar och har på deras hemsida till exempel. I vår forskningsgrupp vi skriver blogginlägg med populär vetenskaplig orienterad. Jag också skriver i läromedel. Så vår forskningsgrupp på Göteborgs universitet har en årlig konferens som heter Pop-up Dig, där vi pratar om vår forskning och inbjuder praktiker från runt om Sverige att komma och delta. Så det finns en hel del olika forum som jag har för att informera och ha samtal med praktiker.